Jag heter Po Tinholm, jag är journalist och författare. Alltså jag brinner ju för Norrland, har skrivit väldigt mycket om Norrland och norra Sverige under väldigt många år. Nu är ju Norrland liksom på tapeten verkligen, har gått från att vara bortglömt och på något sätt bortkollrat till att bli hett. Och nu så ska det satsas 1 000 miljarder och anställas 100 000 personer. Men frågan är ändå sådär, vem tjänar på detta? Kan vi bygga samhällen kring det här? Var är bostadspolitiken? Var är välfärdspolitiken? Hur ska kommunerna orka? Vad ska komma ur detta egentligen? Det är nog min hjärtefråga och det pratas det ganska lite om. Det pratas mer om batterier och järnsvamp och en massa saker, men det pratas ganska lite om det. Det måste bli bra samhällen där folk trivs och vill bo.